Jag märkte att det var lite lågt volym här på ett tal. Jag har en ny ljudfil i Finen här som ska ersätta den här ljudfilen som är där. Och ett enkelt sätt att göra det på är att högerklicka och Reveal. Och Reveal in Finder, då kommer man ju visa det i själva filutforskaren. Tar man Reveal in Source Project, då kommer det markeras här ute. Jag kan markera något annat så man ser att det är tydligare. Reveal. Då ser man vart filen i det här dokumentet är här. Så då kan jag högerklicka och välja Replace Footage och File. Och så är det helt enkelt ljud 2 som ska ersättas med. Och så OK. Och så är det ersatt. För att, grejen är, jag har klippt upp det här ljudet lite grann så att det är viktigt att det, när man byter ut ljudet också, att det har exakt samma startpunkt. Så att när man exporterar ut ljudet får man vara väldigt försiktig så att det blir korrekt. Så titta om det stämmer. Det tycker jag att det är bra. Bra.